För mig är julen en påminnelse om det som är allra viktigast i livet. När jag får vara med de som jag älskar mest och som jag bryr mig så mycket om. Inte minst familjens barnbarn. Jag tror det vackraste med julen, det är just det här när vi visar varandra omtanke och medmänsklighet. Och kanske är paradoxen också den att i julens överflöd så är det fler av oss som tänker på orättvisor, fattigdom som kan annars ofta är lite för jobbigt att tänka på. Jag vet att vi kan göra så mycket mer för att minska orättvisor och fattigdom. I världen kan vi göra det, men självfallet inte minst här hemma. Jag kommer att göra allt för att Sverige ska bli ett mer solidariskt land. Vi behöver alla helt enkelt vara de bästa medmänniskor som vi kan vara. Se oss själva i andra. Bjuda in i julvärmen. Kanske ta kontakt med någon som man vet är ensam. Vänner, julen ska vara ljusets högtid. Så låt oss tillsammans nu se till att nå ut till varann i vintermörket. Just nu så möter vi en ganska stor oro i Sverige. Ungefär 400 000 människor är arbetslösa. Många av dem är unga. Många känner inget riktigt framtidshopp. Vi har en hel generation i en skola där resultaten tyvärr faller och där ojämlikhet växer. Många av våra äldre undrar om äldrevården och tryggheten kommer verkligen att finnas där när de behöver den. Vi har också andra och ökade säkerhetshot. Vi har en planet som steg för steg riskerar att förgöra våra barn. Men sällan har vi behovet av samarbete varit så stort som precis nu. Jag vill gärna se ett Sverige där ideologi och sakfrågor möts, ställs mot varand, hårt och passionerat. Men aldrig på ett sådant sätt att de omintetgör vårt gemensamma ansvar för landet. Så detta är mitt löfte, mina vänner. Jag kommer aldrig någonsin att låta personlig prestige gå före Sveriges bästa. Aldrig. Jag engagerade mig politiskt därför att jag ville vara med och göra livet bättre för människor. Inte minst för barn som jag själv en gång var. Jag började inte, som man säger ibland, med två tomma händer. Nej, jag välkomnades in i andras öppna armar och kunde med deras hjälp börja forma mitt eget liv. Men jag har också sett samhällen där utbildning, social trygghet, möjligheten att nå sina livsdrömmar är förbehållet en liten rik elit. Samhällen där man helt enkelt gör upp om alla andra, och jag vägrar acceptera den vägen för Sverige. Jag är övertygad om att vi kan möta de utmaningar som vi står inför och se de utmaningarna som möjligheter till förändring, till förbättring och komma ut starkare framöver i utvecklingen med starka, hållbara samhällen med större hopp och större framtidstro. Jag vet att vi kan slå tillbaks mot rasistiska krafter. Vi kan skapa en gemenskap som till fullo tar tillvara på den fantastiska styrkan som ett pluralistiskt samhälle faktiskt medför. Och jag tror det är möjligt, jag är övertygad om att det är också det som är den bästa grunden för att Sverige också i framtiden ska vara rikt, modernt och framåtsträvande. Men det här kräver, mina vänner, att vi låter varje människa också förverkliga sitt hopp, sina hopp. Och att vi förändrar varje situation i samhället där den rättigheten förvägras. Det kräver att vi inte ger upp på en enda människa. Det är vårt moraliska åtagande. Det är det som är vårt moraliska ansvar. Jag vill skapa någonting som jag kallar för det svenska löftet. Det svenska löftet är någonting som du och jag tillsammans ska garantera varann. Just så att ingen människa lämnas bakom. Det svenska löftet innebär att vi hjälper varandra med framförallt tre saker. Det ena är kunskap. Det andra är tryggheten. Och det tredje är jämlikheten.
För några veckor sedan så hade jag möjligheten att möta en av världsledarna vars historia just nu skrivs här på Nobelmuseet. Malala Yousafzai attackerades av den enkla anledningen att hon bevisade en gammal sanning, och det är att kunskap är makt. Nu driver hon en global kamp för alla barns rätt till utbildning, och det är en fantastisk kamp. Det är också en kamp som ska vara Sveriges. För att vi ska höja rösten för barnens rätt över hela världen, men vi ska också lyfta skolan här hemma. Vi ska skapa ett jämlikt skolsystem utan vinstjakt. Vi ska ha mindre klasser och mindre småbarnsgrupper. Det ska vara större resurser till skolor som behöver mer resurser. Det ska vara lärare som känner sig fria, starka och som också får den uppskattning de så väl förtjänar. Vi vill helt enkelt investera så att varje barn får den bästa möjliga starten i livet. Och mina vänner, det finns ingen bättre investering som Sverige kan göra. Vi behöver också öppna upp nya vägar för att ungdomar ska ta sig hela vägen till och med en gymnasieexamen. Att ge upp vissa elever och låta dem möta arbetslöshet och hopplöshet ska aldrig vara ett alternativ. Fler ska istället få möjlighet att läsa på högskola, universitet eller folkhögskola. Fler ska kunna utbilda sig genom hela arbetslivet. Flera människor ska kunna testa sin kunskapsgränser. Vänner, kunskap är makt, ja. Och vårt samhälle ska vara besjälat av viljan att ge den makten till alla människor. Det är en del av det svenska löftet. Den andra delen av det svenska löftet är trygghet. Trygghet kan vara möjlighet till en god välfärd, samhällsservice, bra bostäder, oavsett om du bor i förort eller i bruksort, i småstad eller i storstad eller på landet. Trygghet är också rätten, och det här måste vara just en rätt att leva i ett ekologiskt hållbart samhälle. Trygghet, det är vissheten om att när du blir förälder eller när du blir sjuk eller gammal så ska ett stödjande samhälle finnas där. Vi ska leva upp till solidaritetens enkla men klara princip. Och det är när du är som allra svagast, då ska samhällets stöd vara som allra starkast. Och det kanske viktigaste för varje vuxen människa är tryggheten att ha ett bra jobb. Och det är därför vi behöver investera mycket mer i infrastruktur, klimatomställning som både skapar jobb och dessutom ett hållbart samhälle. Vi behöver nyindustrialisera Sverige, satsa på landets innovationskraft, skapa ett nytt kunskapslyft. Ett kunskapslyft som gör att alla kan känna den där pirrande förväntningen och förtjusningen som en första arbetsdag innebär. Vi ska göra rätt mot våra unga. Våra unga vuxna ska ha en väg in på arbetsmarknaden, om det så är genom arbete direkt eller utbildning eller praktik eller en kombination. Och det ska ske inom maximalt 90 dagar för en arbetslös ung vuxen. Och vi vet att jobb skapas inte av att människor blir fattigare. Jobb skapas inte av att människor mår sämre. Jobb skapas när företag växer och människor kan lära och få chansen. Så låt oss lova varandra detta i Sverige. Ingen människa ska vara dömd till arbetslöshet och otrygghet. Alla människor är värda rätten att arbeta, att skapa och följa sitt livs drömmar. Den tredje delen av det svenska löftet är jämlikhet. Jag tror många av er har säkert sett Historieätarna på SVT. I avsnitten om 80-talet, då sa den ena programledaren Erik Haag så här, och jag citerar: "Det känns exotiskt för mig med ett samhälle där klassklyftorna minskar istället för att som idag bli större." Slut citat.
Så behöver det inte vara. Jämlikhet ska naturligtvis inte vara en del av vårt förflutna. Jämlikheten ska vara här och nu, och den ska definitivt vara vår framtid. Och vi har, mina vänner, så många murar kvar att riva i vårt samhälle. Det är murar fortfarande mellan kvinnor och män. Skillnaden i deras möjligheter på arbetsmarknaden. Vi har murar mellan människor med olika etnisk bakgrund eller sexuell läggning, klassbakgrund eller funktionsförmåga. Och det här är murar som håller oss isär och gör det svårare för oss att förstå varann och sympatisera med varann. Och det är precis därför som vi behöver en ny agenda för jämlikhet och för jämställdhet. En mer rättvis beskattning, en mer rättvis fördelning, starkare arbete för tillgänglighet och inkludering. Ojämlikhetens murar ska rivas sten för sten. Det jämlika samhället ska byggas. Det är en uppgift som vi aldrig kommer att vika ifrån. Kära vänner, julen ska vara hoppets högtid. Runt om i landet nu samlas Sveriges körer för att sjunga Evers och Nordqvists klassiska julsång. De sjunger: Kom, kom, signade jul, sänk dina vita vingar över striders blod och larm, över all suckan ur människobarm, över de släkten som går till ro, över de unga dagandes bo. Kom, kom, signade jul, sänk dina vita vingar. Jag vill säga till alla dem som idag inte känner det där tydliga hoppet, som inte bär på den framtidstro som alla förtjänar att bära på: vi ser er. Vi ska förverkliga det svenska löftet tillsammans. Vi kan tillsammans bygga ett samhälle som inte ger upp på en enda människa. Vi ger aldrig upp på dig. Slutligen, kära vänner, vill jag tala om sår som kanske inte alltid syns, men som ibland går upp. Den här julhelgen så är det 10 år sedan flodvågskatastrofen i Sydostasien. Det här är ett nationellt trauma som vi bär med oss än idag. Vi var många i Sverige som förlorade någon vi kände, någon vi arbetade med. Men framförallt och mest tragiskt, så många förlorade sina familjemedlemmar. Föräldrar, barn, syskon. Att tappa den som man älskar mest i livet. 10 år har gått. Men saknaden efter om du älskar så mycket, den bär man med sig hela livet. Vi kommer att samlas på många platser i Sverige och också naturligtvis på de drabbade områdena för att minnas, sörja och hedra de människor som gick bort. Det finns också de som behöver stöd, men som kanske inte alltid söker det hos andra. Så försök att vara där, finnas där för de som du tror kan behöva det om gamla sår rivs upp. Med det, kära vänner, så tar oss tillbaks till början av detta tal. Låt julen vara just den där hyllningen till ljuset mitt i midvintermörket. Vila, må gott, var med dem ni älskar. Läs en bra bok, sätt dem ett litet barn i knät och läs för henne eller honom. Men glöm aldrig att vi är ett samhälle i gemenskap. Vi har ansvar för varann i medgång och i motgång. Ta hand om varandra och ha en riktigt, riktigt god jul. Är det här?